Hej alla, det är Mount Reborn här och alla mina Reborns med några nya i flocken tänkte jag säga, men i samlingen så tänkte jag att jag skulle göra en film där jag visar alla mina Reborns i en och samma film. Och troligtvis kommer det inte att komma någon ny nu på länge i alla fall, så förhoppningsvis så är det här vad som kommer att vara nu ett tag. Så jag tänker inte att gå in för mycket detaljer som jag har gjort i andra filmer, i och med att alla Reborns har eller kommer att få en film där, vad heter det, där de liksom berättar om just den dockan. Många har, jag tror att det är typ Maggie, Liam, Vanessa. Ja, det är några som inte har, men och sen de nya då, Colin och Alex såklart. Så jag tänkte att jag skulle berätta vad alla mina Reborns heter och var de är ifrån, för det är oftast den frågan jag får. Alla vet jag inte, men jag ska berätta alla som jag vet i alla fall. Och vill ni ha mer information kan ni alltid fråga i en kommentar. Eller så kan ni kolla in just den dockans egna film, för där är all information om dockan. Och har inte dockan någon egen film än, så kommer det att komma under de närmsta veckorna i alla fall. Jag försöker ladda upp de filmerna på torsdagar. Så nu börjar jag, och jag börjar här borta. Så längst bort har vi Lea från Anna PZ Reborn Nursery. Men jag kommer bara säga att det är målad av Anna från och med nu, för att jag har många som är ifrån henne. Sen har vi Charlie, en av mina dollspels Reborns, som också är målad av Anna. Sen har vi Riley, min största Reborn, också målad av Anna. Och i hennes famn har vi tvillingarna Taylor och Mason, som är målade av reborn babies.se. Här har vi Liam, också målad av reborn babies.se. Längst fram har vi Jacob, målad av Anna. Sen har vi Vanessa, målad av Kapelias Reborns, tror jag. Sen har vi Alec, målad av Reborn Art Dolls. Sen har vi Maggie, målad av Reborn Blue Nursery, tror jag de heter. Sen har vi Tia, målad av Ida Marias Nursery. Colin, målad av Anna. Julie, målad av Anna. Och Benjamin, som jag inte vet vem som har målat honom. Och det är alla. Så just nu har jag 14 stycken Reborns, varav 6 stycken är rollspels Reborns. Jag sa ju att Charlie var rollspels Reborn, men jag nämnde inte alla som är där. Så Colin är rollspels Reborn, Alec är rollspels Reborn, och hur det kommer bli har jag inte bestämt än. Han är inte presenterad in som det är än. Det finns 2 alternativ, och det är att han kommer vara i sitt eget rollspel, att han kommer ha liksom rollspelsfilmer. Han kommer inte ha en egen Instagram eller så i så fall. Eller så kommer han vara med i Collins rollspel. Och vi får se hur det blir helt enkelt. Sen har vi Riley, Taylor Mason och Charlie, som är i ett eget rollspel. Som, ja, jag tror att har ni sett mina filmer så har ni sett deras rollspelsfilmer. Så ja, det här är då alla mina Reborns. Men ja, tack så jättemycket för att ni har kollat. Berätta gärna vem som är er favorit Reborn. Kanske ska nämna alla namn igen lite kort. Så det är Lea, Charlie, Riley, Taylor, Mason, Alec, Thea, Colin, Julie, Benjamin, Maggie, Vanessa, Jacob, Liam.
Och ja, tack så jättemycket för att ni har kollat. Så ses vi i nästa film, förhoppningsvis imorgon. Ha det så bra. Hej då.